ny studiogård. Sexiga ny ska man säga. Nej. Är det någon som har märkt att Isa är helt jävla reckless på sin Instagram? Hon lägger upp typ 15 per dag. Lägg av! Nej. Jag har tagit det. Jag vill köra det. Hon gillar inte sina fans. Jag är så jävla arg på folk som säger att det här inte kommer läka. Det kommer faktiskt läka jättefort. Mattias Andreasson ute på en liten gångtur. Wow, oj, va? Jag har ny körare idag. Jag måste lära öva lite som... Gig. Ska du sjunga skiten ur alla i Sverige? Du ska spy. Och ska ditt intro igång? Gå, spring ut. Uff. Nu är det snuskigt bra ljus, hörde du. Hörrni, jag tycker ni borde följa mig på Snapchat för jag är fruktansvärt rolig där. Det är bara vad är det? Det är, ser du? Det är... Där, så. Det är spegeln. Mormor, hur känns det? Mormor och morfar. Vilken kväll hörni, party! Ja. Woo, uppe i händerna!
Johan. Gullig. Hallå. Jag heter Mira. Jag är 13 år och jag har en hamster. Min hamster dog igår. Det var inte en. Det enda jag kan säga om min hamsters död är att den var inte naturlig. Det var allt för Mira, 13 år. Jag går på Sjövikskolan och det här är naken Victoria. Ser ni mig ikväll? Var inte rädda för att gå fram till mig. Jag är singel och jag är redo. Han är fett tajt. Victoria, jag kommer ligga med honom. Kan vi göra en gång till, Olle? Nej, det här är sex. Hej, välkomna till gårdstädning. Vad det luktar gott, Moa. Moa var ute igår. Chili. Kom. Hallå. Ingen vill hänga med.